Hur går det för Anna Bergendahl i Melodifestivalen? Jag bryr mig inte det minsta. Gud vad tråkigt det är med Melodifestivalen. Varför det? Det är det bara. Varför gjorde man inte färgen gul? Det är liksom, det är bara så trädigt. Men hur tror du det går för henne då? Jag vet inte, ingen aning. Har du inte hört låten ens? Jag vet inte om det kommer gå hem riktigt. Det har varit ju så här mycket sådana sommarhits eller sådana som har hjälpt liksom på sistone. Så det känns som att, ja, jag vet inte. Kommer kanske hamna någonstans i lite över mitten, tror jag. I go down the beaten track, long the river with an empty bag. Det råder delade meningar om hur det ska gå för Sverige. Det är ett startfält med många ballader i år och en liten del experter finns det en risk att svenska Anna Bergendahl drunknar. I en röra av glitterregn, eldsprutande robotar, vingar och blinkande klänningar så är Sveriges nummer väldigt enkelt. Men svenska folkets favorit blev hon i den svenska finalen. Och förhoppningsvis är det väl fler av våra europeiska grannar som fastnar för hennes avskalade nummer och säregna röst. Men ni gillar hennes bidrag? Ja, absolut. Den är bra. Kan du sjunga lite på den? Nej, det kan jag inte göra. Jag kommer faktiskt inte ens ihåg hur den går just nu. Så att nej. Nej, inte jag heller faktiskt, tyvärr. Kan du sjunga lite grann på Annas låt? Nej, det kan jag inte. Tyvärr. Jag har halsfluss, det går inte. Tror du att hon vinner? Nej, tror jag inte. Jag tror något annat. Island var rätt bra faktiskt, tyckte jag. Men smaken är olika. My friend.